så dyker Carl B. Hamilton upp i TV4 och gör bort sig deluxe. Carl B. Hamilton är alltså, han är mycket gammal i gamet. Eller hur, Inge? Han har suttit i riksdagen sedan tidigare. Ja, i decennier tror jag. Och, så han är ju en garvad politiker. Och jag vet inte hur gammal han är. Han är väl i pensionsåldern eller någonting sånt. Men jag tror inte han är dement. Alltså att det är något sånt som har hänt här. Utan han... Alltså det roligaste med detta uttalet, det är ju att, att jag tror att det är sant. Jag tror att det var, han sa precis vad han tänkte. Och det är det som gör det så makalöst på alla sätt och vis. Ska vi kolla? Ja, vi kollar på Hamilton och även när Persson försöker utöva damage control i TV4 Nyhetsmorgon i morse. Det är klart att det skadar honom och det skadar justitieutskottet som institution att ha en företrädare, en ledare som har visat en sån monumental ansvarslöshet. Att kalla Mohammed för massmördare. Vad gör de nästa gång? Är det judarna som då ska anklagas för någonting? Men ser du någon risk att det kan leda även till mer splittring inom Liberalerna när man ändå kommer till olika synsätt på hur man ska hantera frågan? Jag tror att gränsen går om de skulle börja uttala sig på samma sätt om judar. Det är ju inte omöjligt, men det är där går absolut en gräns. Massiv kritik mot det Carl B. Hamilton sa, även fast han tog tillbaka det sent igår kväll. Ja, kritiken är ju helt berättigad. Han har ju också bett om ursäkt, för det här blev ju, som man kallar det själv, för väldigt knasigt. Mm. Det är ju väldigt fel. Vi gör ingen skillnad på respekt för människor som har olika religioner, oavsett om man är kristen eller om man är jude eller om man är muslim. Vi gör ingen åtskillnad på det. Alla människor med en tro ska mötas med respekt. Så vad menade han då? Ja, det får man ju fråga Carl B. Hamilton om han har bett om ursäkt, för han menar att han inte på något sätt vill rangordna olika religioner, utan man ska ha stor respekt för människors privata tro. På samma sätt som vi på ett annat sätt kan slåss för Sveriges rätt att vara en sekulär stat i allt väsentligt, och där vi har tro, oavsett vilken, som en privatsak. Har du pratat med Hamilton? Ja, absolut. Det kan jag vara lugn för, att jag har pratat med Carl B. Hamilton. Vad sa du till honom? Jag har sagt att det här måste du förtydliga. Du menar inte så här. Jag är helt säker på det, Carl B. Hamilton. Och det menar han inte. Han bad om ursäkt. Mm. Att han nu har bett om ursäkt, spelar det någon roll egentligen? Vi lyssnade till nyheterna här där Mellanösternkännare faktiskt säger att skadan är redan skedd. Det här kan plockas upp av och bli en del av det vi pratade tidigare, desinformationskampanjer, att det spär på den här utvecklingen. Ja, det är ju en uppenbar risk. Det finns ju mängder av organisationer och krafter som vill skada Sverige. Sverige befinner sig just nu i ett mycket, mycket utsatt och allvarligt säkerhetspolitiskt läge. Det har meddelats terrorhot, det har kommit varningar. Regeringen arbetar intensivt med våra myndigheter för att skydda svenska värden i Sverige och utomlands och svenska liv i Sverige och utomlands. Det är vårt absoluta fokus. Men det är klart att det är bara illvilliga krafter som inte tar till sig att Carl B. Hamilton faktiskt har bett om ursäkt för det han sa.